Nu är det dags att få lite flygrättvisa på Bältbastians sätt. Ni kan fly, men inte flyga. Den här ser ut att kunna göra någonting. Ja, jag är luftens härskare. Bältbastian, lämna planet och hjälp oss. Ja, om en stund. Va? Nattninjan. Den här flighten är inställd. Det är dags för en riktig pilot att ta över planet. Tjoho! Nu ska vi se vad den här tjejen kan göra. Wow! Bältbastian kan verkligen flyga. Va? Bältbastian? Vi letar upp de andra. Va? Wow! Kom igen! Mycket skönare! Han använde planet för att skruta ner hela staden. Jag visste att han hade en listig plan. Vi måste ta tillbaka planet! Pianos robot! Vad är det som händer? Planet gör slut på all vår energi! Haha! Ni kommer aldrig kunna fånga mig nu! Vad har jag gjort? Jag är ledsen, pyjamashjältarna. Jag blev bara så arg. Det är okej att bli arg, Bältbastian. Men försök att tänka igenom saker innan du gör någonting åt det. Men det är ju för sent för det nu. Inte om du tänker igenom saken med dina pyjamasvänner. Pyjamasvingar klara? Ja! Ja! Va? Kan ni flyga nu? Pyjamasrobot har gjort dem åt oss. Håll i dig nu. Men... Pyjamasvingarna har lättat. Oj! Nästan där. Beredd och släpp! Och släpp? Superödlig gräv! Men vid alla morgon! Pyjamasvingarna räddar oss! Pyjamasjättarna! Ta dem, mini-ninjor! Superkatt fart! Ugglis, mina krafter försvinner! Jag har ingen superkatt fart! Ugglefjädrar! Jag har inga ugglefjädrar! Det gick bra! Kom nu! Det roliga är slut nu, Nattninjan! Ge tillbaka vårt plan! Aldrig! Det här är mitt plan nu! Jag kan inte hålla kvar längre nu! Jag tappar mina krafter! Jag har mina kvar! Här kommer Luftbastian! Jag har det, lilla kompis! Oj! Nej, nu drar jag! Det här är ett löjligt plan ändå ju! Lurad igen! Fantastiskt! Ja! Ja! Planet är i säkerhet och vi lärde de där ninjorna en läxa. Ja! Tänker du flyga hem oss nu? Jag? Flyga planet? Det måste hem till högkvarteret. Vill du flyga, grabben? Oh, wow! Absolut! Prenumerera för fler videor och häng med till Disney Junior för att se dina favoritserier.